Idag ska jag visa hur man minskar sina stygn på ett sätt så att det ser nästan osynligt ut. När man virkar ihop två stycken stolpar, halvstolpar, fasta maskor. Ja, ni vet. Och nu ska jag visa hur man gör så att det inte syns. Det här är nog en av de bästa grejerna jag har lärt mig och jag sprang på den via TikTok. Och jag kände att jag behövde dela med mig. För att det finns säkert fler än jag som tycker att när man gör en vanlig minskning så blir det lite bulkigt och kanske inte så snyggt. Men man måste ju göra dem, såklart. Men som sagt, det blir inte jättesnajsigt, ni ser. Det är lite bulkigt, så. Här har jag gjort en osynlig minskning. Det syns inte lika tydligt. Nu ska vi ta och titta hur den ser ut. Jag repar upp den här raden. Så. För att göra den osynliga virkningen. Det heter inte alls det. Osynliga minskningen. Jag är jättehes på, så ni vet. Kanske gör en voiceover på det här för att jag har sån otrolig whiskyröst. Låter som jag dricker 18 liter whisky och så. Men det är härligt när barnet går på förskolan och drar hem förskolebasiller. Alla som är småbarnsföräldrar vet vad jag pratar om. Lovely. I alla fall, för att göra den osynliga minskningen så ska vi virka i den främre ugglan bara. På stygnet. Vi ska arbeta i den främre ugglan. Av de två, så alltså bara i den ska vi vara när vi virkar. Så vi gör vanliga stolpar, omslag. Sedan går vi in i den främre ugglan. Gör omslag, drar igenom båda, precis som när vi minskar som vanligt. Gör ett nytt omslag, går in i den främre ugglan, hämtar garn. Drar igenom två, vi har tre kvar på nålen och drar igenom alla tre. Och vips har vi gjort en lite osynligare minskning. Jag virkar ett par emellan här. Så gör vi en gång till. Så gör vi också lite mer kvar. Så, omslag. Gå in i den främre bågen av de två. Hämta upp garn. Dra igenom två. Omslag igen. Gå in i den främre bågen. Med nålen. Hämta upp garn. Gå igenom två. Gör nytt omslag. Gå igenom alla tre. Och så här gör vi ju för att minska när vi virkar stolpar. Då. Jag ska visa hur man gör när man virkar exempelvis fasta maskor. Så vi gör fasta maskor precis som vanligt. Nu har vi kommit in en bit. Och så ska jag göra min minskning. Jag går in i den främre bågen bara. Nålen. Gör ett omslag och hämtar igenom. Och så går jag in i bågen bredvid. Jag kom på, jag började ladda för en stolp och så kom jag på att det var fasta masker. Går in i bågen bredvid, hämtar garn och drar igenom alla tre. Jag gör ett par fasta maskor emellan. Så vi går in i den främre bågen av de två. Hämtar garn. Går in i den främre bågen av de två. Hämtar garn. Och drar igenom alla tre. Och så gör vi fasta maskor hela vägen ut. Och ni ser, det blir inte så påtagbart vart själva minskningarna är. Det är klart att de syns, men de syns inte lika tydligt som när man gör en vanlig minskning. Hoppas att ni har gillat det här lilla tipset ifrån mig, hur man minskar osynligt. Gilla gärna videon, gör en tummen upp, lämna en kommentar om på vad ni vill se att jag gör härnäst.
Ha det bästis nästa gång.